Guds nya barnbarn heter den här boken som är en forskning som är gjord av tre personer. Var vi har en här i studion, Peter Åkerbäck. Hjärtligt välkommen hit. Mm. Tackar. Det är ett väldigt intressant ämne. Det handlar om man är barn till någon vuxen som har gått med i en kontroversiell religiös rörelse. Det kan vara Jehovas vittnen, det kan vara scientologerna eller Hare Krishna. Eller vad det nu kan vara. Hur påverkar det barnen? Mm. Välkommen hit också Helena Löfgren. Du är psykoterapeut som hjälper avhoppare men har också en egen historia som uppväxt i en frikyrka. Jag har inte vuxit upp men jag har varit med som vuxen några år. Mm. Mm. Peter, kan går du att sammanfatta problematiken för de här barnen? Ja, då har vi inte fokuserat enbart på problematiken men också på det som funkar. Alltså både det som kan vara jobbigt och problematiskt men också det som faktiskt hur de här barnen faktiskt får sin miljö och vardag och funkar i de här två världarna, växa upp i en religiös grupp och sen vara utanför. Om vi börjar med problematiken då, hur låter det då? Ja, det kan vara sådana saker som att man kanske till exempel inte får... man kanske inte får vara som de andra barnen. Man växer upp så kanske de andra barnen till slut börjar ha dejta och såna här saker. Man ska inte ha sex för äktenskap till exempel i vissa av de här grupperna. Och då uppfattas man som konstig och så hamnar man lite grann utanför. Men de här barnen har strategier för att hantera det här. Då börjar man umgås i sin grupp istället och är med dem som man som har samma ideologi. Vilket kan få konsekvenser också längre fram i livet. Ja, det kan det få. Om man till exempel till slut väljer att lämna den, då kan det ju få exempel på att man kan få problem. Så att säga. Men många stannar ju kvar också. Mm. Och det är också intressant att se hur de faktiskt stannar kvar och får sin vardag att funka i den här sekulariserade världen där vi andra är väldigt sekulariserade och de faktiskt lever i de här grupperna och kan få sina liv att funka tillsammans. De lever ju faktiskt ute i samhället. Men ni har ju djupintervjuat barn som har bland annat varit med Hare Krishna, Scientologikyrkan, Jehovas vittnen, Knutby, Philadelphia. Mm-hmm. Det är väldigt olika typer av sammanslutningar så att säga. Vilka är det som barnen väljer i högre utsträckning att stanna kvar hos? Vilka markören finns där? Det är väldigt intressant för det ser otroligt olika ut. Och det är något som vi upptäckte också, att det går inte att sammanfatta alla de här grupperna på ett och samma sätt. I vissa grupper lämnar alla, i ISKCON till exempel eller Krishna-rörelsen. Där verkar det som att de flesta barn väljer att inte fortsätta. Medan det är en högre andel som fortsätter inom Jehovas vittnen till exempel. Scientologikyrkan har samma sak där. Det verkar som att många liksom väljer att lämna. Men de går liksom aldrig riktigt med. De är liksom barnen växer upp och sen så flyter de lite grann vid sidan av. Så att många vi intervjuade var ju så här, nej men jag har aldrig riktigt varit med, men jag har inte lämnat någonting heller. Mm. Och det är intressant också. Nej, man kanske inte, man är ju inte övertygelsen. Nej. Gör man ju inte alltid, förstås. Nej. Men om man då vill försöka bryta sig loss det här, vad möter man för problem då? Och hur ser knepen ut? Hur hjälper man till? Ja, en del är väl om man då inte längre delar ideologin och vill tydligt lämna så kan man ju bli av med hela sitt sociala nätverk och det blir ju en extremt socialt självmord att lämna och det medför ju en massa saker. Sen är det ju så att om man då lever i en värld av villkorad kärlek, oerhört höga krav, eventuella kränkningar och övergrepp och sådana saker så sätter ju det spår i form av depression och ångest. Att bara vara liten och vara rädd för jordens undergång. Tror du att det kan vara så besvärande att en och annan fejkar övertygelse för att stanna kvar i gruppen och orka med det? Ja, så det vet jag ju att det är. Det är ju sådana som kommer till mig som berättar om sådana saker. Att de inte kanske fejkar en övertygelse, det är kanske inte det ordet de använder, men de försöker att vara till lags och splittrar upp sig själv lite. Att de går in i olika roller som den goda medlemmen. Och sen så i skolan så försöker man att vara en kompis som är lite som de andra. Så att man splittrar upp sig själv. Och det här med att vara då till lags gör ju att man lite grann kan tappa bort sig själv. Och det kan ju också se långsiktiga psykologiska konsekvenser av att man blir tom och vet inte vem man är och så vidare. Vilka av de här rörelserna skulle du säga är mest extrema när det kommer till... Nu nämnde du övergrepp till exempel. Men är det någonting som förekommer systematiskt i det som ni har tittat på? Nej, vi hittar väldigt lite av det faktiskt. Eller nästan ingenting. Det vi hittar är de grupper som, några av de intervjuer jag gjorde var ju med barn som växte upp i Guds barn då på 80-talet när man hade en väldigt fri syn på sexualitet där det förekom att man uppmanade barn till och med att göra saker med varandra. Men i övrigt så finns det
väldigt lite exempel. De är, man får inte glömma bort att det är vanliga svenskar det här som lever i det svenska samhället och försöker få sina liv. Och hur de här grupperna, föräldrarna ju ofta är väldigt så här anpassade till att vara väldigt svenska. I en grupp där man till exempel inte ska använda mycket medicin så var det ändå så. Ja, jag växte upp, jag fick ju medicin i alla fall. Och att de är väldigt sådär, försöker att få sina liv. Och föräldrar har en väldigt stor effekt också. Inte bara rörelsen, utan föräldrar har ju en stark effekt på hur man ska fostra sina barn. Jag läste också om några av de mer positiva delarna av det här också. Att du nämnde Plymouthbröderna till exempel, eller relationen mellan föräldrar och barn som är väldigt bekräftande och nära och närvarande också på ett sätt som kanske inte... Ja, men barnen är väldigt viktiga och man vill ju fostra sina barn i den egna och man tar hand om för att hålla barnen så nära som möjligt. Och det har vi också sett att lämna bort barnen och låta dem gå på dagis någon annanstans eller kanske internatskola skapar en distans och då är barnen inte benägna att gå med heller. Att vara nära sina barn är också viktigt. Och det kan ju bli kvävande också kan man tänka sig. Ja, alltså det är ju den här blandningen. Finns det inte en kärlek så är det ju väldigt lätt att lämna. Men sen så är det ju om den här kärleken är villkorad. Det är ju det som är det problematiska. Att jag vet att det här kommer att förlora om jag avviker. Och om man tittar på det här just nu och så är man ett sånt här barn. Vad ger du för råd? Som psykoterapeut så ger jag inte så mycket råd. Men jag hjälper ju dem på bästa sätt att försöka att lösa deras problem. Och beroende på att de kommer med olika saker. Om de kommer med depression så får man ju försöka att hjälpa dem med den först. Men som jag ser som en gemensam nämnare så är det många av dem som har vuxit upp som har problematik med sin självbild och vet inte riktigt vem de är. Har svårt att hävda sina behov, har svårt att sätta gränser. Och blir väldigt prestationsbaserade, vilket kan ibland leda till utmattning. Har det här bara med egentligen någon sorts religiös underton att göra? Eller om man har en intensiv scoutande familj, barn till en sån? Är det samma problematik? Ja, där sätter du fingret på något viktigt. Det är eller någon annan organisation kanske ska säga. Vi ska inte gå in på scouterna. Nej, det är väldigt viktigt, och det är en av mina käpphästar. Att det här har ingenting med religion att göra. Utan det handlar ju om att man har en gruppdynamik med väldigt höga krav om väldigt speciell krävande och auktoritär dynamik som gör att det blir det villkorande som är jobbigt. Va? Allt är så villkorat hela tillvaron. Det är kombinationen av villkorandet men också extremt höga krav på att inte ens få tänka fel. Mm. Om man tror att Gud ser mig hela tiden eller om man har någon annan ingång på att man då absolut inte får... Så man blir otillräcklig och man kan inte leva upp till de krav som ställs. Mm. Ja, det är spännande läsning. Guds nya barnbarn heter alltså forskningen, boken. Ja.